börjar. Kör. Jag kör inte andra sidan, jag kan inte. Lägga ett snitt här. Skär efter ryggraden här. Fenan. Ja. Så nu kommer ner hit ungefär. Den där. Kanske rakt igenom. Sådär. Så skar du bara vid... Du skar inte mellan skinn och kött eller? Du skar väl liksom mot benen i köttet? Nej, inte ännu. Vad skar du förut då? Bara på skinnet? Jag skar bara på skinnet. Så gör vi sådär då. Tar du kniven här efter. Skär ner till ryggraden. Och inte så det knastrar i benen. Jo, men precis ner till kniv. Till bena. Men inte genom bena. Nej. Följer du bara hela vägen så här. Så nu avslutar med ett snitt här. Så. Så den är helt benfri. Mm. Kan kännas så här också. Kan hända att det passar något litet ben så här. Klart. Benfri. Häftigt. Sen vänder du bara på den och kör likadant på andra sidan. Inte ta ur den ens. Nej, det ser ut som bekvämt. Jo, nu tar jag ur dem. Om man riktig förlekning, då kan jag gå ännu bättre. Jo. Jag får ta det man har. Börja sådär djupt ben. Jag tror inte satt liksom längre upp i ryggraden. Det går ju ben här också. Gör det. De skär man ju förbi. Så. Så behöver man inte snitta upp nu.